Today's Our Noble Lineage will be presented in Swedish and English with subtitles in Arabic, Oloxese or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian, Spanish, Swedish and Thai. Han var en andlig visionär, en briljant man vars tankar och idéer är århundraden före sin tid. Emanuel Swedenborg, en upplyst teolog från Sverige, spenderade många år av sitt liv med att dokumentera visdom erhållen från sina inre uppenbarelser. Hans skrifter talar om nödvändigheten att lyssna på Gud för vägledning, fördelarna av kärleksfullhet och utsträcka vår välgörenhet till andra och det ädla med en vegetarisk livsstil. Under dagens avsnitt av vårt ädla levnadssätt kommer vi att undersöka trossatserna hos den andliga Swedenborgskyrkan och besöka livet och några av de skrifter av Emanuel Swedenborg som inspirerat dess grundare. Emanuel Swedenborg var född i Stockholm, Sverige, år 1688. Kristendomen var viktig för Swedenborgs familj och även namnen på de flesta av syskonen valdes från Bibeln. Det bibliska namnet, Emanuel, betyder Gud med oss. Det namnet visade sig att vara en vägvisare för den unga pojkens framtid. Även som en ung pojke, Emanuel Swedenborg, var försjunken med tankar om Gud. Han visade en visdom om andliga frågor som var långt utöver hans ålder. I ett brev han skrev år 1769 till en vän minns han sin ungdom, yttrar han. Från min fjärde till mitt tionde år var jag ständigt engagerad i tankar på Gud, befrielse och det andliga lidande hos människan. Och flera gånger avslöjade jag vad min fader och moder skulle vilja veta. Från min sjätte år till min tolfte år var min glädje att diskutera med präster om religionen att detta livet är kärlek. Och att kärleken som ger liv är kärleken till sin nästa. Samtidigt under universitetsstudierna, Emanuel Swedenborg utvecklade ett intresse för vetenskaplig teori och naturens lagar. Han började att tro att sanningen inte bara är skapad endast från kunskap, men måste vara kapabel att bevisas. En övertygelse som senare ändrade sättet på hur han betraktade gudstyrkan. Efter examen från Uppsala universitet år 1709, Emanuel Swedenborg åkte till London, England, för ytterligare studier i vetenskap, med betoning på fysik, astronomi och naturliga vetenskaper. Han hade en lysande, uppfinningsrikt sinne, långt mer avancerat än världen omkring honom. Han dokumenterade sina planer och mekaniska ritningar för både en ubåt och en flygmaskin, idéer som inte skulle bli verklighet på jorden förrän om ytterligare 200 år. Pastor David Brown från det Swedenborgska Wayfarer-kapellet i Los Angeles, Kalifornien, ger oss mera insikter om Emanuel Swedenborg. To 1772 is the time that he lived. So it's kind of the age in Europe of enlightenment, the enlightenment period. I think one kind of interesting thing about him is that in the beginning of his life he was a scientist. He was off the charts IQ, you know, people estimate, you know, around 200 IQ and knew those 11 languages fluently. Arguably one of the premier scientists of his age. Trots sin intellektuella begåvning, Emanuel Swedenborgs djupaste passion var ändå i den andliga sfären.
Han började att studera Bibeln på djupet, från dess tidigaste, ursprungliga texter, från och med 50-årsåldern. Vid en ålder av 57 år, Emanuel Swedenborg hade plötsligt en djup inre upplevelse som förändrade hans liv. I hans bok Himmel och helvete, Swedenborg beskriver denna upplevelse. Jag sattes i ett tillstånd av medvetslöshet så långt som min fysiska sinne berördes. Praktiskt taget, det vill säga, i det tillstånd för människor som är döende. Jag fick tillåtelse att uppleva och känna att det var en dragning. En slags dragning mer invändigt av sinnet sålunda av mig själv utifrån kroppen. Jag fick höra att det här är gjort av Gud Herren och är källan till återuppståndelsen. Änglarna verkade på ett sätt att rulla tillbaka till skydd på den vänstra ögat mot bron i näsan, så att ögat blev öppnat och kunde se. När detta skydd rullade tillbaka blir något oklart men ljus synligt. Han började att se starkt ljus som han insåg var Gud. Han skrev: Gud är synligt som en sol högt bortom himlarna, före änglarnas ansikten på mellanhöjd. Pastor Dr. Jonathan Mitchell förklarar vidare. When he was in his 50s though, he had a powerful series of dreams and visions. And what he reports and what he believed was that his spiritual eyes were open. And that he could see the spiritual world. And that for the last 20 or 30 years of his life, he was continually aware of the spiritual world and lived in both realms simultaneously. För resten av sitt liv, Emanuel Swedenborg levde i medveten kommunikation med den andliga världen. It pretty much sustains this called pristine awareness. This living in the mystic realm and having spiritual sight for nearly 30 years continuously, and this is during waking life as well as in dreams. He didn't have access to teachings of the East, but he did kind of enter meditative states, these mystic states that you can compare to samadhi. Entering into a very deep mystical state where other viewers, they would see him not really functioning much at all, but he really trained his entire life to focus around being in the spiritual realm and be able to travel through the spirit world. He describes traveling through the highest heavens and through the deepest hells, and how this all happened. So this is the writings of Emanuel Swedenborg, and it's our theology. One thing that he presents to us is what he calls the spiritual sense. And this is the spiritual sense to the Word, to the Bible. And what's fairly unique to his understanding of the Bible is that there is the literal Word that's there, but underneath that are deeper layers of meaning. Emanuel Swedenborgs gudomliga skrifter och bibelska tolkningar har tjänat till att inspirera till grundandet av Swedenborgismen eller den nya kyrkan efter hans frånfälle. Vi kommer att återvända till vårt ädla levnadssätt efter detta meddelande. Ni tittar på Supreme Master Television. Välkommen tillbaka till vårt ädla levnadssätt och till vår resa genom Emanuel Swedenborgs liv och undervisning och de andliga visionerna bakom swedenborgismen. Under sitt uppvaknande Emanuel Swedenborg förkunnar att Herren Gud har utsett honom att skriva den andliga tolkningen av Bibeln.
och att hans skrifter skulle vägledas av inre visioner och uppenbarelser. För de 10 närmaste åren av sitt liv börjar han att tolka varje vers i Bibeln. His writings, which focused really on two big topics. One was the reality of the spiritual world, and the second main topic of his writings was what he called a correspondential reading of the Bible. Correspondential reading is one where today we'd say it's a symbolic interpretation of the Bible as giving an account of our life journey. So he wrote on those two topics. In Latin, he did a lot of writing on Bible interpretation, verse by verse explanations of Exodus and Genesis and Exodus. Emanuel Swedenborgs första publikation kallad Arcana Celestia, eller Himmelska hemligheter, omfattar 8 massiva volymer som innehåller 7000 sidor. Dessa texter blev grunden för många av hans fortsatta teologiska arbeten, som han publicerade med sina egna kostnader och gav bort gratis. Emanuel Swedenborg lär att människor är andliga varelser inneslutna i en mänsklig kropp under deras jordiska livstid. När vi är befriade från den fysiska världen går vi in i ett andligt liv av ständiga framsteg. Han betonade att våra handlingar under vårt liv här på jorden påverkar vårt liv efter döden. Han bekräftade att ett gott liv är att leva i enlighet med de 10 budorden. Likväl undervisar han inte om sina arbeten. Inte heller söker han efterföljare eller troende. Han verkade att vara nöjd med att publicera vad han trodde vara uppenbarelse från Gud och helt enkelt lämna sitt arbete som ett arv till mänskligheten. One of the interesting things about Emanuel Swedenborg is that he didn't set out to found a church per se. His focus was very much on writings. So his mission was a little bit different than others that are you know, more focused on starting to build a congregation or a religious movement. His was more focused on the writings themselves and preserving the purity of those. So our belief is that church is a spiritual church. For us, two people are in the same church if they have the same love in their heart. They have the same relationship to their creator. For Swedenborg, a church is always a spiritual thing, not an institution. What it has in common and across all the world's religions is a turning inward, a non-literal approach to scriptures and traditional doctrines, and a looking to the inward spiritual aspect of our lives and in our love of God. I think he's really prophesizing a time when the world's religions would come together. And whatever our religious backgrounds, we would share our experiences, our spiritual experiences, our way, our journey, and support each other. Swedenborgarna följde Emanuel Swedenborgs andliga skrifter i deras studier av det gamla och nya testamentet i Bibeln. Dessa andliga tolkningar avslöjar innebörden i mästaren Jesus Kristus andra återkomst. What he describes is the second coming of Christ as in spirit, and it's already taken place, and that we have entered into this new age, this latest age, and it's really each person is manifesting what we call the Holy City, New Jerusalem, here on earth. It's heaven on earth, and it's through each one of us that we are manifesting this reality. It's the Christian Church that we're in Jerusalem. Has a number of levels of meaning and symbolism. And first of all, for us, Jerusalem is that place where we that place within, where we come to be with our Creator, where we come to be with the mystery, where we come to be with the Holy One. And the New Jerusalem for the Swedenborg Church is that day that is coming, that day when people of all religions will come together.
Emanuel Swedenborg var en gång tillfrågad om hans inre visioner och skrifter är sanna. Han svarade, så sant som ni ser mig framför era ögon, så sant är allting som jag har skrivit och jag kunde ha sagt mer om det varit tillåtet. När du möter evigheten kommer du att se allting och då ska du och jag ha mycket att prata om. Tack så mycket för din vänliga närvaro idag på vår ädla levnadssätt. Kom tillbaka och delta nästa vecka för att lära mer om Swedenborgarnas övertygelser om tjänandets belöningar. Vi kommer att gräva i Emanuel Swedenborgs skrifter om en nobel historisk civilisation och om vegetariska förebilder. Och nu var vänlig stanna kvar för Supreme Master Television visar mellan mästare och lärjungar. Farväl för denna gång. Med fridfulla önskningar för nästa vecka. Thank you for your kind presence today on our noble lineage. Come back and join us next week to learn more about Swedenborgian beliefs on the merits of servitude. We will delve into Emanuel Swedenborg's writings about a noble ancient civilization and the ideals of vegetarianism. And now, please stay tuned to Supreme Master Television for Between Master and Disciples. Farewell for now, with peaceful wishes for the upcoming new week. For more details, please visit www.suprememastertv.com/NL.